Flagge bad mig om ett efterord. Och eftersom det är en samtalsbok och den underbara Stig Hansén har skrivit ner det jag har sagt, så tyckte jag om att fatta pennan själv också. Och där slutar jag med att vi skådespelare balanserar på vår innersidas ytterkant. Och alltid borde vara i rörelse. Och det tycker jag.